idag ser ut som solsken, men vi kom just utifrån ett riktigt regnoväder. Blir det en regndag idag så blir det nog en hel del fixar grejer vi ska göra. Och åka in på Bauhaus, köpa lite saker, fixa lite i vanen, smått och gott. De senaste 3 månaderna har vi byggt och fixat till vår campervan för att kunna ta ut den på semester. Den är dock långt ifrån klar, så vi kommer fixa till den även idag. Men vi blandar också det med en del turism. Så häng med! Så vi har precis varit på Bauhaus och handlat lite saker vi behöver. För vi har insett att det finns massa saker som inte räcker. Eller som inte fungerar i vår van. Så vi tänkte att vi ska komplettera. Ja, lite småfix. En kabelkanal, lite krokar och lite annat smått och gott. Och om ni undrar varför vi cyklar och inte tog bilen dit, så är det för att bilen är på verkstaden. Vi fick ett stenskott tidigare och det sprack när de var tvungna att laga det. Så nu byter de hela vindrutan, vilket faktiskt är väldigt nice. Så den byts helt gratis. Shit! Det är nice! Alltså helt ny bilresa. Vi åkte till den här borrruinen utanför Växjö med en fantastisk restaurang. Kolla där! Kaffe och kauga. Det där är nice. Ser ni den här skogen? Det är så fantastiskt att bara ha den här friheten. Att bara ta sin lilla bil och sitt pick och pack och bara åka precis vart man vill när man vill det. Hisö naturreservat är vi på just nu. Det är väldigt härligt här. Och så finns det förhoppningsvis i slutet av den här vägen en riktigt trevlig rastplats vi kan stanna vid. Det är en så fin liten plats här. I ett regnigt Småland. Men det är väldigt vackert. Och en liten stig. Och ett litet lusthus. Och en bänk och en badstrand. Kanonbra. Vad mer kan man önska sig på en riktigt nice semester? Vi flyttade in i vanen långt före den var klar, vilket gör att vi saknar ju både överskåp och annan bra förvaring. Vi märkte att det är väldigt bra med massa småförvaring, så här har Roman hittat någon plastburk där vi ska ha, eller ja, vi har våra laddsladdar där i helt enkelt. Vi har haft den här, men varenda gång vi kör så måste vi flytta den eftersom den inte sitter fast ordentligt, för då skulle den ju glida. Så då lägger vi den helt enkelt på golvet tillsammans med allt annat som inte sitter fast här i vännen. Men vi köpte precis karbonband från Tesa som är superbra. Vi har använt dem både för lampan och för våra fläktar som vi har haft fram. Så nu tänkte vi helt enkelt sätta på det på den här också, så hoppas vi att den sitter fast ordentligt. Så gör vi sådär, så vet vi att vi får perfekt längd. Så drar vi loss den här. Och det där är ju smart, så att vi inte sätter den på lådan först utan sätter den fast då. Ja. Där är jag! Då har vi en sladdförvaring. Som förhoppningsvis sitter fast. Det märker vi nästa gång vi kör. Ska man vara helt ärlig så funkar inte dörrhandtaget i sig. Så att inifrån så kan vi varken öppna eller stänga dörren. Så det är någonting med vajrarna här inne som är lite knas. Men det tar vi tag i senare. Nu fixar vi låset. Här har vi faktiskt en låsmekanism till våran sidodörr. Den här var lite billigt, enkelt, snabbt och fixat. En liten metallgrej här och en metallgrej likadant på andra sidan. Som vi då på natten när vi sover för extra säkerhet kan låsa fast här. Så att inte någon kan öppna den här dörren även om de rycker i handtaget. Men nu tänkte jag byta ut den här. Så från våran Bauhaus-strip så har vi köpt en liten lyftögla, tror jag den här heter. Eller lastögla, något sånt var det. Med en M6-gänga. Så vi tar bort den här tillfälliga lösningen och skruvar in denna som kommer vara mycket starkare. Och det här
här är bara ett litet extra säkerhetssystem för när vi sover så att vi ska kunna känna oss lite tryggare. Utöver den här låsöglan som jag precis installerade så har vi köpt lite annat smått och gott Bauhaus. Det är båda produkter för säkerhet men också som är bra att ha. Till exempel här har vi en kolmonoxidalarm och en gasvarnare. Den här går på batterier så den funkar för nu när vi inte har ett fullt fungerande elsystem. Den här kommer gå på 12 volt eller 230 volt. Vilket gör att vi kopplar in den här när vi har ett elsystem. Sen lite magneter för att kunna sätta upp våra kökslådor. Och även lite småskruv till detta och en krokrand. För krokar, det kan man inte leva utan, inte i en van. Så den här kommer nog funka toppen att sätta upp för handdukar och kläder och allt möjligt. Hur sätter man upp den här då? Skruv behöver vi inte. Japp. En manual. Det var det. 1-3 meter från potentiell källa. 15 centimeter från tak. Yes. Jag sätter den här. Det är perfekt. Kunde kollat om skruven passade. Vart kastar den gamla då? Nice. Kolmonoxidvarnare. Nice. Mattan här har ju varit en riktig lifesaver för att jag tänkte alltså det är alltid bra att ha en dörrmatta när man kommer in i vanen, men man ser hur mycket smuts den samlar upp och eftersom vi bara har det gamla golvet som var i vanen tidigare som vi la tillbaka så är det guld att ha den här mattan och jag betömmer den varje dag, kanske ibland 2 gånger per dag för det samlas massa skit, men hellre skiten på mattan än i hela utrymmet här. Dock så har vi ett problem. Som ni ser när det regnar, typ som det gör nu, så samlas det vatten eller det läcker in. Och det är för att hela bilen sluttar så att den här är längre in så att säga än vad golvet är. Golvet är ungefär så här mycket bredare än vad taket är. Så ni ser hela den här panelen, den bara droppar ner och lämnar en massa blött här. Men då har vi kommit på en lösning och det här är liksom DIY hacks. Inte jag har sett någonstans, men jag bara kom på om man tar den största kabelkanalen som Bauhaus har att erbjuda och sen så tar man och sätter magneter här på. Tänk att dubbelhäftande tejp kanske funkar, men om man vill ta på den så är det bättre med magneter. Och så sätter vi upp den här sen. Så blir det som ett litet mini-stuprör. Och i teorin, om jag bara kollar på det här så ser det helt sjukt perfekt ut. Så jag ska bara ta och tejpa för de här hålen. Senare så kommer jag nog ta silikoner dem så det ser lite snyggare ut och inte massa silvertejp. Men och sätter upp den här uppe så hoppas jag att vi har en regnskydd eller vad heter det? Vattenränna. För att kunna hindra all det här vattnet från att samlas här nere. Det är ett bra hacks om det funkar, men det får vi ju se. Sanningens ögonblick om lite köksmagneter och en plastskena funkar. Alltså om det funkar så är det helt sinnessjukt. Eller? Vänta om jag... Alltså det är helt sjukt i så fall. Eller för mycket plast i vägen, va? Det är för mycket plast i vägen. Jag behöver starkare magneter. Alltså tanken är god. Men ibland är det inte tanken som räknas. Du! Vadå? Jag kan ju silvertejpa den kanten för nu. Så blir det som en tätningslist högst upp också. Ja, då är det dags för silvertejpmetoden. Tror du på din idé? Nej. Det är bra. Men man måste ju testa. Handduken. Sanningens ögonblick. Det här är så jävla sjukt. Kommer det gå att stänga dörren nu? Ja. Tada! Det här är genialiskt!
Det regnar ju på mig här ute. Men det läcker inte här inne. Eller där jag silvertejpar. Kanonbra! Vi fick alltså ett test typ 10 minuter efter att vi hade satt upp den här. Ja. Och det funkar! Det funkar! Det är inget vatten här nere. Yay! Det finns en episk grej satt upp. Och det, den här ölhållaren. Förklart att man ska ha en ölhållare här. Den här är väldigt fin och jag vill inte förstöra den helt och hållet med att borra hål här i. För jag vet inte vart den ska sitta sen. Men för nu sätter vi fast den här. Och då tar vi faktiskt med lite dubbelhäftande tejp från Cesa. Som vi använder i taket. Det är numera vårt favoritbolag inom dubbelhäftande tejp och all tejp. Så sponsra oss. En dubbelhäftande på baksidan. Så sätter jag den även med en skruv här uppe. Och lite tejp. Så sitter den som en smäck. Dock så dricker varken jag eller Sara öl. Så nu sätter vi en liten fin must här i. Nice. Som jag nämnde tidigare så är krokar absolut inte att underskatta när man bor i en van. Så jag tänkte skruva upp den här kroklisten här på. Jag kommer inte skruva den metallen utan då direkt in i plywooden. Så hoppas jag att den blir tillräckligt stabil. Sådär ja. Den är lite sned men den sitter. Och funktionen funkar väl. Då har vi en handduk. Strålande ju. Efter 2 timmars konstant testande i regn så har vi kommit fram till att endast 3 små droppar där har tagit sig igenom. Så jag kallar det här för 97% idiotsäkert resultat. Så det här är fina grejer. Är 3% verkligen lika med 3 droppar? Ja. Resten av 97 dropparna är här utanför. Då har det blivit dags för oss att fixa till våra lådor. De har vi installerat väldigt simpla magnetlås på. Men vi fick dem inte riktigt att fungera. Det är som att själva magneten och metallbrickan inte liksom tar ordentligt. Så vi ska helt enkelt byta ut dem och installera de här istället. De har vi köpt på Kjell & Company och ska vara superenkla att montera. Så jag hoppas att jag kan göra det själv helt enkelt. Men först så ska vi ta bort det gamla. Här har vi en monteringsmall. Har vi ett lås som jag ska försöka sätta på något sätt. Sen här har vi en spärr. Så jag tror att mallen använder vi bara för att sätta dit varje på plats. Ja. Och låset sitter på vår lucka. Och spärren sitter på skåpet. Jag skulle inte ta det här som instruktionsvideo om någon tänkte det. Men jag ska lösa någonting här. Dra ut den. Dra in lådan. Aktivera den. Dra ut lådan. Dra in lådan. Dra ut lådan. Kolla, det här funkar. Så drar man ut. Och sen så när man trycker in så här. Okej, nu gick det. Men ibland om det var så där. Där! Nu fastnar den. Då får vi ju sätta den där lite längre hitåt. Men det funkar om man bara trycker till skåpet lite. Ja, okej. Då får vi För du ser ju att skåpet går ju så här. Ja, Så vi måste se till att bara trycka in den till höger och då funkar det. Nice! Då tar vi de andra. Och nu den sista lådan. What? Är det för hög? Nej! Sad life. Just det, den var ju för hög. Men vänta, om du skiter i mallen då? Den går Är det precis. Okej, jag skiter i mallen. Det Ja, kommer vara jättesvårt. ja det kommer vara. Men du, vänta lite, jag har en idé. Jag vill bara ge en liten throwback till att jag sa att jag skulle lösa det här själv. Men tydligen behöver man 2 ingenjörer för att lösa det här. Ja, speciellt på den sista lådan. Där ska den vara 2 millimeter ifrån. Penna. Nu är vi bara sett fast den. Ja, men om jag ska ta loss den nu, hur ska du veta exakt var du ska sätta Jag fast ser. den?
Ögon. Laserögon. Nej du, ditt ögonmått är inte att lita på. Okej, var har du penna då? Ett litet streck. Och hur hög är bara hela vägen upp, va? Nej, inte hela vägen. Jo. Vi vill ju bara att den ska haka i där. Så att det var för högt, ingen risk. Risken är att den blir för lågt så att vi hamnar så. Du är smartare. Så till alla er som vill köpa en sån här i framtiden, eller en sån här låsmekanism. Här har ni en massa bra tips på saker som kan gå fel. Om man inte tänker. Och om man tänker. Så kan det gå alltid fel, man får bara räkna med det. Kommer den stänga sig? Vet du vad vi gör på det här? Nej. Det har varit en riktigt bra dag. Vi har hunnit fixa en hel del, vilket har varit otroligt skönt. Verkligen, vi stack ju så himla tidigt så alla de här små sakerna hann vi ju inte fixa. Så det kommer göra stor skillnad för vår levnadsstandard. Ja, det finns mycket mer kvar att fixa, men det är i alla fall en bit på väg nu. Och med det vill vi bara säga tack så jättemycket för att ni kollar på den här videon. Trevlig helg! Och ut i naturen med er. Jag såg någon på YouTube så här.